Tänker du på de där klimatändringarna också? Mm, jag vet inte om jag ska sova. Klarar du att sova om natten när det är sån som det är nu? Ja, det gör jag. Gudskelov, ellers så vill jag inte utrette en skid, hvis jag håller upp med att sova. Det är du ju själv ett gott exempel på. Detta är min rebelske dotter Aslaug. Och detta är min meget handlekraftige kone Ingeborg. Det är ju jeres framtid. Och ni kan ju göra något, det prövar vi ju bland annat med att flytta därhen, var vi ska flytta hen, ikke? Tror du kan bli god till att dyrka gulrötter och sånt? Jag älskar Ingeborg väldigt högt. Selv om vi är meget forskjellige. Det som du köper in på, det är ju en dröm. Mm. Det är en dröm som ännu inte har materialiserat sig i rätt mycket. För exempel att hon vill ut och rädda världen med en gång. Den här fjärde räcke tror jag. Det är där vårt hus ska ligga. Kan vi gå vidare om det är allt för många planter och sånt där? Ha! Det är så det är. Vet du vad? Ja. Vet du vad jag ska nu? Vad ska jag titta med? Att skapa ett selvforsynende och modern bofællesskap som det här med egna energikilder, det är helt enestående i Danmark. Men Ingeborg, jag tror du ska sätta dig lite ned. Ingen kan flytta in för 1 december. Det är fan med lögn. Det är med på att vi ska bo i ditt sommarhus livet. Men vi har ju inte något ställe att bo, Ingeborg. Då är jag klar till rum att du är konstruktiv. Ja, men jag är konstruktiv. Det är för din husen, så det är mitt projekt och inte ditt projekt. Alltså, den kan faktiskt inte lukas. Stål för drömmen och verkligheten. Jag visste inte det ville vara sån här, okej? Okay? Det anade jag inte. Det är något med om du är med i den fortrop där säger nu må vi finna en annan måde att leva på. Men hvis vi ender med att få vår familj smadret på, då är det värt det. Vi är en weirdo-familj och detta här är ett ställe för weirdo-familjer. Är det det? Mhm.